Hej och välkomna till min kanal. Idag kör vi lite Minecraft och idag vet jag inte riktigt vad vi ska hitta på. Det blir väl att fixa till runt om i byn här. Så att det ser lite snyggare ut och så. Hade jag tänkt. Sen är jag ju sugen på att bygga en potatisfarm också, men jag vet inte vart jag ska bygga den någonstans. Så ska jag ha lite, ta en stack på och se. Ja. Sen funderar jag också faktiskt på att göra en pumpafarm, likadant som melonfarmen, hade jag tänkt att göra också. Ja, sen vet jag, det är de planerna som jag vet jag har i huvudet. Så vi får se vad man bättre kommer hitta på. Även om jag inte var helt klart. Jag förstår inte varför inte äggen hoppar ner i hopper såna. Men kattkoppling, mina kycklingar. Så. Men jag vet inte riktigt vart jag ska ha den farmen. Jag vill ha dem i närheten av varandra, men det får man bara drömma om. Man inte bygger någonting ut. I vattnet en liten ö, för man har ju rätt så mycket jord, så man skulle kunna bygga en liten plätt ut här. Så det är ju inga problem på det sättet i och för sig. Det här måste bli bättre på så att man har vete hela tiden. Sånt här kanske inte är det roligaste. Kolla på när de håller på, men det ska ju göras, som sagt. Så det får ni se. Så det var en stack. Det. Man får så himla mycket frön, så jag vet inte vad jag ska göra med hälften. Så ser det natt på spelet. Det är typ natt hela tiden, tycker jag.
Så. Där såg jag någonting som skulle behöva fixas ändå. Den här väggen ser ju inte så rolig ut. Så det skulle vi kunna fixa. Så det här avsnittet blir mest som att fixa till här. Känns det som. Så att det blir lite snyggt. Undrar hur järnvärmen funkar nu. Tycker de borde funka. Ska ha sånt. Två stackar för det kommer säkert gå åt. Visst, det är inte det finaste materialet, men... byggt så här innan, men så har jag inte lust att byta ut allting. Det där var rätt så schysst med arseniten där nere. Lite konstigt där, men det får det vara. För det är ändå trä där, och trä behöver ju ha, vet du, jord. Vi gör så där. Så. Så det. Nu vart det ju genast bättre här. Så det. Satt en glowstone kanske istället. Vart ska vi ha farm? Det var något mer jag störde mig på. Ah.
skörda det här också. Nej förresten, jag har ingen hoe här. Om vi ska ha den hit, då kanske det skulle man kunna ta samma trappa upp här, så kan man gå dit till potatisfarmen. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad ni vill att jag ska göra eller vilket spel ni vill se mer utav. Ni kanske vill se mer GTA eller ännu mer Minecraft eller skriv vad ni vill se mer utav så fixar jag det. Om ni vill att klippen ska vara kortare eller längre eller... Ja, ni får skriva precis vad ni vill i... Vad ni vill ha mer utav eller mindre. Helt upp till er vad ni vill. Jag är öppen för förslag på om ni vill se mer utav. Så skriv jättegärna om ni vill se mer utav eller om ni vill att jag ska försöka mig på att göra det här på Minecraft. Helt vet du, vad ska man säga? Jag hade det på tungan här. Ja, jag har i alla fall skrivit kommentarerna om ni vill se mer utav. Eller om ni har några förslag på vad jag ska bygga. För nu blir jag faktiskt dåligt med idéer på vad jag ska hitta på och bygga faktiskt. Så förslag vore jättetrevligt och få faktiskt. Harry tycker jag inte om att han står där. Får klubba till han sen. Ska vi se. Så. Börja lite lätt att bygga den där potatisfarmen när vi ändå på här, tänkte jag.
kanske. En, två, tre. Emellan. Och sen kommer det en. Så där. Och som sagt, potatis behöver ju inte ha så himla mycket heller. Utan för sig vete behöver väl inte heller så där. Jag tänker rätt. Här är två. Så ska det vara. Då ska jag ha. Så. Skulle bli likadant som molotvärmen. En, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra, fem. Så. Jord, av jord är du kommen, som prästen skulle sagt. Så. Det där var kanske omöjligt att hoppa så det. Där. Så. Om jag tänker rätt här nu. Om den blir lite annorlunda än molotfarmen. Det kan väl se kanske bra ut. Om man inte är helt lik. Så där. Och sen blev det så. Det ser ut som att han hänger i luften. Ja, nu
Jag vet inte vart den där kommer ifrån. Där. Så. Jag facklar upp här lite grann så det inte är mörkt när jag håller på. Jag har en öff på dig med. Måste jag bara titta hur. Löven kommer vi säkert behöva. Sen tar vi. Lite jobbigt att höra de där villagerna. Man skulle kunna stänga av ljudet kanske. Och här hade jag Jungle Wood. Och den hade Dark. Om vi ska ta lite björk kanske till. Tror jag inte. Vore lite konstigt om det skulle behövas mer. Som att det är ingen stor farm. Suckade på ordentligt. Nej, kan jag inte hoppa ner där? Så vi får se hur långt vi kommer här. Vi kanske kommer få se slutresultatet och inte hela. Och inte hela vet du, delen här. Men jag hoppas att det inte gör någonting. Så.
stenen. Så. Så blir det lite ljus här inne. Fortsätter lite. Det kommer ju vara bättre. Här kanske vi får vänta med fram att jag byggde upp. Och här ska man kunna komma upp. Oh, men det stämmer ja. Låter som att de är lite uttråkade tycker jag. Så. Så. Nu börjar det likna här, ja. Kanon. Det där blir det bra. Fyll upp här. Blir kanon det här. Ska vi se. Tiden gått ut. Men fick vi tiden att gå ändå. Fast jag inte visste vad vi skulle hitta på för någonting. Men gillar ni sådana här klipp så tumma jättegärna upp. Och som sagt, som jag sa i början. Lämna jättegärna en kommentar om ni tycker vad jag ska göra. Ni som inte prenumererar, prenumerera jättegärna så skulle jag bli jätteglad så missar ni inte några av mina klipp. Och så hörs vi i nästa avsnitt och då kommer den här potatisfarmen vara klar faktiskt. Så vi hörs i nästa avsnitt så ha det bra så länge så.